Monopol, Monopol! Gott, Mischwer! Gonnopol! Gonnopol! Gott, Mischwer, damme! Ja, du vet, nu jämtorkar vi damme och städar alla dagar. Ja, här är släktbegreifet i. Nej, jag tror jag vina släktin. Men vet du vad? Jag är på god väg till gift med hunje. Och vet du sedan han är gift, vet man ju aldrig vem man är släkt med. Baby Gripfensi. Ville, vad är det inte för sort? Här kan inte han ta varken svensk eller finsk, Angela. Då vet du, inte en tysk adelsman som har börjat färdas som proryttare. Han har en fin kar, vet du, och visar med stambokspapper. Och så har han gratis nektas från båda sidor. Och så står jag att han röjt cigarrosjan och. Ja. Jag är Gishvar. Här. Mischführer här. Jawohl. Men Ville, om man gormar och röjkar, vart ska vi sätta han ta? Ville, tänk på gardindren, vad där ska börja loft och se ut. Nå, jag vet. Vi lägger han i bastun. Jag har just precis hinnat han äta det fårlåren som vi röjkte. Och vet, det är ju bra varmt för en röjkat i bord. Ja. Hörre, sig inte vad det är, så kunde jag kan vara dödsprätschen. Vad säger han nu, Ville? Hörde, vad du, han säger att han var kär i det strax då han såg det. Och hur du, flexta så det med ögonlåtchen. Prov flex din på gång till så får vi se hur han blir skap sig. Och han har med ett öga igång nu. Och mamma mia, och hon.